Ja, Alexander Salin. Ja, en promenadseger i templet. Vad säger du om det här? Jo, nej, men det var, jag tycker vi har en riktigt bra match. Vi förtjänar de här tre poängen idag. Så stark hemmamatch. Kul med publik också. Ja, precis. Lite målvakternas kamp på det idag tycker jag. Jag tycker ni stod på hälarna bägge två. Ja, jag tycker Linus är en jättebra match. Med lite lugnare match från min sida, men otroligt skönt att vinna. Och du behöver knappt göra ett ingripande. Första där, jag vet inte, var det någon speciell räddning där eller? Ja, den var snygg. Du måste ju förklara, fan gör man det där? Jag såg hur du sken upp innanför masken och bara garva. Han skjuter ju på bortre benskydd. Det är säkert en intränad variant och han kommer på bortre stolpe, så det blir väl en liten panikare. Försöka få ut klubba och ben och allting, och den här gången träffar han klubban. Ja, jag tror redan är en sån här gif på Twitter som far runt. Jag får gå in och kika på den. Ja, sen gjorde du lite svettigare när den sista där också. Ja, berätta. Jag tycker, som sagt, vi kontrollerar ändå rätt bra. De kommer ut ganska hårt i tredje. Man får 2-2, sen får vi ett viktigt 3-2 mål och tycker vi stänger ner rätt bra efter det. Du har fått mycket förtroende nu på slutet här, och det verkar som du har hittat tillbaka till gamla formen. Vad säger du om det? Ja, nej, men jag tycker det är roligt att spela hockey just nu. Och känns väl helt okej i alla fall. Jag har lite mer att plocka tycker jag. Ja. Ta oss tillbaka lite. Berätta om här rehab-tiden lite snabbt. Det har väl inte varit så roligt antar jag? Nej, det var en fruktansvärd period som jag har lagt mig bakom nu. Så. Det var en lång tråkig period. Det var skönt att massa bra människor runt omkring mig stöttade mig. Som betyder jättemycket för mig idag. Nu är det förbi. Ja, det måste vara skönt att komma igen så här stort nu och liksom få det här förtroende och bara kunna köra på. Ja, men samtidigt vet jag att George flåsar mig i nacken rätt hårt. Så det gäller att vara varje dag på träning och fyspass och match om man vill spela. Rent lagmässigt då, vad säger vi? Jag börjar få lite stabilitet känns det som. Ja, det ser vi över de här två sista matcherna som vi spelar fantastiskt bra tycker jag. Västerås-matchen är nog vår bästa match för säsongen känns det som. Det var klockrent genom hela 60 minuter. Idag så är det inte så jäkla mycket att gnälla på heller. Jag tycker vi spelar stabilt det gäller att fortsätta bara. En svår match på söndag mot Vita Hästen borta. Ja. De kommer kriga ihjäl sig för 3 poäng. Ja, vad tror du om den matchen? Vad tror du? Tankar kring den? Jag tror att kämpa oss lite hårdare än dem så ska vi kunna vinna, men det gäller att göra det också. Det är en liten gryta där nere. Och de är väl verkligen desperata nu? De har ju problem liksom överallt i klubben känns det som. Ja, men så är det. Det gäller att vara ödmjuk och ett jäkla hårt jobb. Sorry. Jävla busar har du. Vi är väl jättenöjda sådär. Sen får du väl lite försiktig nu och kastar in i sargen så du inte får några skador där. Det är lugnt. En mjuk plex i år. Ja, precis. Nej, men tack ska du ha. Lycka till på söndag.